En liten protest, Isa, kanske? Jag har en liten special till protestvisa. Det är en herre som heter... herregud, vad heter karl? Ja, det spelar ingen roll. Jag har stulit den för honom med hans medgivande. Han får stimpengar på den också då och då. Det är en liten visa, det är en liten protest. Det är som en lokal ansryckning uppifrån Norrland. Det är alltså en lokal protest, i skillnad mot de här universella protester som jag inte har någonting med mig just idag. Det här är en lokal protest från Norrland. Det är en milare som protesterar. Eller rättare sagt hans efterkommande. Milan flammade till och slog, kolan ramlade och dog, inte en knota blev kvar av karn. Kärringen med sina 9 barn tvangs av nöden på socknen ut. Sedan var allt som det var förut. Kortare än så får man inte göra dem.